Kära älvsborgare, vi håller på att förbereda inför veckans älvsborgssnack. André Römer och Jeppe Ockel ska snart komma in. Vattnet är påfyllt här. Innan vi drar igång programmet så vill jag lyfta upp något som vi kanske har glömt av. Vi hade ju en gala år 2020, digital gala. Och på den galan så bjöd vi ner artisten Adam Englund, älvsborgaren Adam Englund. Han framförde då en låt som har etsat sig fast, inte minst på min hjärna. Jag nynnade på den igår kväll varför idén kom att lyfta upp den här låten i det här programmet. Den heter När de har gått hem och jag vet inte om den har spelats in. Den har i alla fall framförts en gång och det var då. Jag skulle gärna vilja lyssna på den på Spotify eller något liknande. Så det är någon form av uppmaning här att Adam Englund, det här får du spela in. Varför vi faktiskt drar igång det här programmet med den låten från Älvsborgsgalan 2020. Njut! De har gått hem. Jag blev lämnad på torget när utopar väl. Mina tårar de brände ett hål i min själ. Men då hörde jag sånger som läkte min sorg. Och jag drogs till arenan och vackra Älvsborg. För vi gör det tillsammans, vi gör det igen. Vi ska stå kvar och sjunga när de har gått hem. Våra drömmar kan tändas och slockna igen. Men vi står kvar när de har gått hem. Uppe på Rya Åsar, där blickar vi ut. Här tog livet sin början, här ska det ta slut. Och jag hörde på radion, det blir regn idag. Står alltid bakom vår gulsvarta lag. För vi gör det tillsammans, vi gör det igen. Vi ska stå kvar och sjunga när de har gått hem. Våra drömmar kan tändas och slockna igen. Men vi står där när de har gått hem. För vi gör det tillsammans, vi gör det igen. Vi ska stå kvar och sjunga när de har gått hem. Våra drömmar kan tändas och slockna igen. Men vi står där när de har gått hem. La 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 la. När de har gått hem. Tack. Jajamensan, vi börjar Älvsborgs snack på allra bästa sätt genom att lyssna på Adam Englunds låt När de har gått hem från Älvsborgsgalan 2020. Vi får hoppas att Adam Englund kan spela in den här låten, för den vill vi ju kunna njuta på av typ på Spotify. Vad, ni fick höra den här första gången, vad tyckte ni? André Römer och Jeppe Onkis. Jag tycker den är bra att sjunga med på, så det är en fin sång. Jag håller med. Lite mysig vibes man får när man lyssnar, så det var helt okej i alla fall. Nu har vi lite dansk special här. Vi har många frågor som har kommit in genom stories på Instagram. Vi ska ta dem om en liten stund såklart, men givetvis, ja, hur står det till? Träning precis här har det varit. Lite lugnare träning? Ja, lite gym blev det. För oss som har spelat mycket mot Hammarby och sen dem där inte spelat så mycket har kört lite mer
så där smålagsspel blir det väl. Mm. Vi stod här och kollade nämligen innan. Det var inte jättemånga som var utanför. Men André, många undrar, många har skrivit på just på stories där. Hur står det till med André och din rygg? Bra fråga. Jag hoppas att jag är redo måndag, men vi vet inte hur bra det blir om en vecka, så hoppas det går bra, men kan inte säga 100% att det är redo. Det känns bättre i alla fall. Ja. Det, vi pratar ju danska och svenska här i det här programmet. Det kan vara lite svårt att förstå ibland. Jag tror inte vi kommer komma dit. Ni pratar lite svenska tror jag. Jag förstår er mer bättre än för typ 2 år sedan i alla fall. Ja, jag vet att du kämpar lite med Jeppe, men jag tycker själv att jag vill bli bra på svenska. Nej, det har jag inte med. Är det så? Ja, men ni båda ja, men, ja. Ja, vi förstår i alla fall allt vad ni säger, tror jag. Ja. Så jag tror det mer, det är inte alltid det jag som fattar oss, men ja, det går väl bra. Vi hade ju framförallt med båda egentligen lite inledande intervjuerna när ni kom till Lösborg på engelska. Mm. Men nu blir det lite där på svensk, danska ish då. Det tycker vi är härligt. Ja, vi går raskt på den matchen som var senast. André, du satt på läktaren och kollade den här matchen. Hur är det att sitta på läktaren och inte kunna gå in och påverka en sån här match? Ja, jag hatar det. Det är inte så bra, men grabbarna gjorde det bra och ja, det var en full förtjänt vinst för oss. Så ja, hvis man inte ska spela så är det bra att grabbarna gör det gott. Mm. En förlösande seger, ett segermål som kom i slutminuten av Noah Söderberg. Jepp Okkels, du spelade ju 81 minuter den matchen. Och, ja, nu har jag kommit. Vad säger du om matchen? Nej, men jag tyckte det var en bra match i alla fall. Sen har vi lite tur nu här på slutet att Noah sitter målet i 89 eller sådär typ. Kanske den tur vi inte riktigt haft tidigare på säsongen, hvor det kanske är det andra laget der har gjort ett sent mål eller sådär, du vet. Så nej, det var såklart roligt med en vinst och ja, en jättebra hemmamatch tycker jag. Inför matchen så träffade vi er i omklädningsrummet. Du hade lite rehab där, André. Men det var lite yoga. Jag tror att vi kan slänga upp ett klipp här så får vi se lite från det. Jeppe, vad säger du om det ni om den här yoga? Ja, lite speciell träning va? Men ja, det var lite roligt faktiskt. Det blev lite roligt för vi skrattade åt oss andra och man får inte försöka ta det lite seriöst och få någonting ut av det, men det var lite jobbigt. Jobbigt med balansen? Ja, jag vet inte, har du vänner om man står på händer där på slutet? Jo, det har jag. Ja, fy fan. Men det hörde inte till yogat? Nej, det var extra. Det var bara Johan där körde lite extra. Ja, det var han bra på i alla fall. Och André, jag såg ju dig bakom där, längst bak i gänget. Du stod och njöt. Jag gillar bara att kolla på Jeppe när han gör sådana ting, för det är... Han är ändå bra på det. Ja. Det var lite, jag vet att Johan Larsson klagade en del. Han gillade inte allting som hände på tv-skärmen där. Det var ju ett yogapass som skedde på tv-skärmen. Jag pratade med Tanja sjukgymnast som där de ibland leder det tillsammans med Viktor då. Men den här gången var det tv-skärmen. Kanske lite speciellt såklart. Men jag ska komma till det som du var inne på. Kullerbytt-tävling var det ju på tal om Johan Larsson. Han ledde ju den. Tvingar ju dig på något sätt att försöka... vad säger du om detta? Jag vet inte varför Johan kan göra det där när han är 32 år gammal och kan göra sånt där. Det tycker jag faktiskt det är ändå bra. Men jag är inte direkt en gymnast, så det har aldrig varit bra för sådär. Nej, och så stod nog och Söder och laddade på. Men sen fick ju, ja, du försöker här, men sen fick vi ju höra också att både du, André, Jeppe Okkels, det var Sebastian Holmén som, förlåt inte, Jakob von Reika som stod i bakom kulisserna där på något sätt, demonstrerade hur man gjorde. Jag vet inte, har du stått på händerna någonstans? Nej, aldrig. Det kan jag heller inte, men jag gjorde ett försök som... Som av dem som kollat på bedömer om det var ett bra försök. Ja, det lyckades du nästan med. Nej,
Jamen, jeg forsøgte i alle fald. Der er mygge, der var plot, der ventede at forsøge, så jeg gjorde mit bedste. Ja, uppskattat. Säsongen börjar ju närma sig mot sitt slut. Resultatmässigt hade ganska tuff sommar, men hösten då, räknat tillbaka på de senaste 8 matcherna, 6 segrar. Det var ju en tuff sommar kanske resultatmässigt. Det funkade på plan, det såg ut som det i alla fall. Jag pratade med en del som jag fick inte in riktigt bollarna helt enkelt och kom inte till avslutet. Men vad hände där? Hur gick diskussionerna? Vad var det som skedde? Hur förändrades allt här i början av hösten, André? Ja, det är klart det var en tuff period på säsong. Vi tyckte att i någon match att vi gjorde det bra eller okej, men vi förlorade alligevel, så det var en tuff period. Det var jättemycket stolpe ut, och när de andra laget hade en chans, så gjorde de mål, så det var en tuff period. Hur gick diskussionerna där efter det här? Vad var det som gjorde att det förändrades här? Varje lag har ju en form av dipp på en säsong, kan man ju räkna, men vi tog ju oss ur den på ett bra sätt, Jeppe, eller? Ja, men det är väl det vi alltid gör i Elfsborg. Under Jimmy Tillin i alla fall tror jag att vi försöker spela alla matcher på samma sätt. Och vi pratar mycket om så där emotional control, liksom, men att vi liksom gör samma grejer om vi vinner eller förlorar. Så det är de samma ting vi ska göra för att vinna fotbollsmatcher. Och det var väl det vi gjorde bra, att vi inte liksom, vad kan man säga, fick panik eller började stressa och göra fel saker. Men ändå försökte fokusera på det vi ändå gjorde bra, och sen vet man ju i fotboll att, som du sa, så kommer man ju vinna fotbollsmatcher igen, och det har vi så gjort nu här på det senaste. Men Elfsborg som är i rasande form, som jag var inne på, 2 segrar i rad och så 6 segrar från de 8 senaste matcherna, det är ju ett lag som är i stort självförtroende. Vad säger du om det? Ja, det har varit bra länge nu. Det är inte så mycket stolpe ut med mer. Vi försvarar oss bra, alla 11 som spelar på matchen, och ja, så gör vi mål på de chanser vi får. Så det är lite sjovare nu att spela fotboll än det var när vi förlorade, ja, tätt på varje gång. Ni kom till Elfsborg nästan samtidigt, du i början av 2021 och du i slutet av i augusti 2020, Jeppe. Så att ni kom ju in i alla fall, ni har haft 2 säsonger samtidigt eller tillsammans. Någonstans så får ni blicka tillbaka här. Hur trivs ni i Elfsborg för det första? Nej, men jättebra tycker jag. Eller så där, det är ju en, vad säger man, familjär klubb liksom, var alla pratar med alla. Men jag tror alla trivs på laget liksom. Vi skojar med varandra och det är roligt att åka till träning varje dag liksom. Så ja, det har varit bra, och som vi pratade om, så det är alltid att ibland förlorar man lite mer än man vinner, och ibland vinner man mer. Så det första år blev vi 2, och så blev vi 4, och nu ligger vi typ, vad ligger vi, 6 nu tror jag efter Malmö förlorat. Så vi är ändå med uppe i tabellen, men det är klart att vi vuxit till sista klivet och var med helt uppe, hvor det ska bli riktigt kul liksom. Vad säger du, André? Trivs du i Elfsborg och med det där? Ja, jag gillar att vara här och har det bra. Har min familj här, så det är jätteroligt. Men du skrev faktiskt nyligen på kontrakt över säsongen 2025, så du trivs ju. Ja, exakt. Jag har jättemånga år tillbaka av kontrakten, så jag kan väl börja lite med André här. Tidigare klubbar som Midtjylland och Odense, Randers. Du kom från Randers hit. Du sa när du kom till Elfsborg att jag har sett ett par matcher och jag ser verkligen fram emot att spela den här typen av fotboll. Lite mer teknisk än vad jag är van vid i Randers. Nu när du har fått några år i Elfsborg, hur skulle du beskriva Elfsborgs stilen? Ja, den är framåt. Vi jobbar och gör mål. Vi pratar inte så jättemycket om possession och att vi vill vinna, vad är det bästa possessionslag. Det handlar om hur fort du kan komma från ett fält upp och få en chans,
ja, jag gillar den måde att spela fotboll på. Det är framåt och göra mål. Mm. Kan tänka mig att du på något sätt håller med dig, Jeppe, eller? Ja, om jag håller med. Men det är väl också... Det visste man ju om, men liksom ser ner och följs på, tänker jag. Och det är så vi kör varje dag. Och liksom, och när vi kollar videos från matcherna så är det liksom det vi fokuserar på, hur vi kan skapa fler läge och göra fler mål. Och så jo, men det är ju det roliga med att spela fotboll, tycker jag. Vad bidrar ni med i spelet, André? Jag tänker på dig. Du pratar om lite mer tekniskt än vad vi är van vid i Randers. Då, men så, vad bidrar du med på planen? Ja. Ja, lite mer balansspelare, så typer som Jeppe har lite mer plats till att göra som de vill när vi är i anfall, så ja, jag ska hålla koll på mina med och motspelare, så ja, jag är ham som försöker att binda laget samman. Och Jeppe, säger du att han får göra lite vad han vill, eller? Nej, lite mer vad han vill, för han vet att jag är bakom honom. Vad säger du om din position och ditt spel? Ja, men som Rymer säger ju, så är det väl lite roligare att vara yttre än att vara mittfältare som han, som får stanna hemma lite mer. Men nej, jag ska i alla fall försöka att skapa läge och göra mål och assist. Inte så mycket det blev till i år, men man ska i alla fall försöka att göra det så bra som möjligt och göra fler mål och assist, så det är ju det man får göra när man är striker eller ytter eller vad man spelar där uppe. Vi ska gå vidare med tittarnas frågor. Det har kommit in väldigt många frågor till André och Jeppe. Vi ska försöka hinna med allihopa. Ja, det tror jag inte vi gör för att det här programmet ska dra ut i all evighet. Men innan vi drar igång tittarnas frågor så du nämnde, André, tidigare att ska vi köra en FIFA-match? Vem är bäst av er på FIFA? Ja, det såg vi där vi var i Spanien i vinters. Han trodde han ville få vinst mot mig, men han förlorade hver gang. Ja, men det ska jag säga, det var inte FIFA. Det var något, jag vet inte, gratis spel där var på PlayStation. Ja, det är inte FIFA. Det var tråkigt, nej. Men det här är ju något helt annat. Ja, exakt. Gillar ni FIFA så kan ni vara med och tävla om de här tre FIFA-spelen med Elfsborgs front, får man väl ändå säga på något sätt. Köp biljett till nästa match och vi kommer att smsa ut vinnaren under matchen. Det kommer också ropas ut av mig som speaker på arenan och då får ni ta emot den här efter matchen helt enkelt. Och då får man också välja PlayStation 5 eller PlayStation 4. Så köp biljetter till nästa match och så är ni med och i utlottningen av de här FIFA-spelen. Ska bli kul att se någon match mellan er två kanske i detta FIFA, så får vi se vem som är bäst. Det är om det. Nu ska vi prata om tittarnas frågor. Och du har det drällt in som sagt. Vi börjar med en fråga som ändå har lite med Danmark att göra. Ni är ju lite två olika åldrar. Du, André, 29 och du är 23 till och med. Lite olika åldrar, men så det blir ju en intressant fråga. Danmarks största fotbollsspelare genom tiderna, Jeppe Hawkins. Vad är det med? Oj. Fan, ska jag akta på vad jag säger. Ja, förmodligen. Jag säger väl Peter Schmeichel då, eller? Ja, så säger jag Mikael Laudrup. Ja. Aha, ja, det ser jag också. Det håller jag med. Ja, det ser jag. Påverkar av. Okej. Ja, det måste jag säga. Ja. Fina ledare båda två, verkligen. Den här favoritmedspelare i laget. Den är svår. Oj. Nu får ni tänka till här. Man vill inte göra någon sur. Ja, den är svår. Det är inte Jeppe som mycket kan jag säga, men ja, den är svår. Det är... Jag kan säga två om jag får det. Ja, det får du göra. Så säger jag Strand och Hult. För det måste man samarbeta med på vänster och yttran liksom. Samma kan. Ja. Det så jag får hålla båda nöjda liksom, så vi har bra relationship där. Bra så. Jag har lite flera
Fler medspelare. fler medspelare som är runt om mig, så det kan jag inte säga. Det är en svår fråga. Vi släpper den. Här har någon frågat, vad gör ni innan match? Jag försökte lura, alltså, vad har ni för ritualer innan, precis innan match? Vad brukar ni göra då? Jag har många som jag inte funderar så mycket över, men som jag bara gör. Jag ska ha den höga strumpa och höga stövle på fast. Det är bland annat ja, några av de ting jag gör. Okay. Och sen sätter han på tåren typ 30 minuter innan vi går. Vi ska ha allt ut innan vi går och springer. Fy fan alltså. Jeppe? Nej, jag har inte ritual som så. Alltså, jag försöker bara liksom ta det lugnt och se fram emot att spela matchen. Och liksom, nej, men ibland kan man ju bli lite så där, jag vet inte, nervös eller spänt, du vet, men liksom försöka kontrollera känslorna, och jag gillar bara att ta det lugnt, ja, och inte stressa för mycket liksom. Fokusera. Ja. Att dricka något. Ja. Dricka något. Har ni mött varandra i Superligan och hur har det gått? Ni har ju båda spelat över 100 matcher i Superligan. Har ni mött varandra? Ja, den kan hjälpa till. Vi senaste match, det var när jag spelade i mitt tidigare lag Silkeborg och André i Randers FC. Och där vann vi. Silkeborg vann 2-1. Det var så. Och jag tror till och med jag gjorde mål faktiskt. Så jag kommer ihåg den matchen, men han säger att han inte kommer ihåg. Går ni inte bara gå tillbaka i historien och visa matchen? Jo, ja, det har han gjort, men jag huskar inte att Jeppe var på planen i den match. Så. Ja, okej då. Mm. Vem pratar bäst svenska? Det får se ni och lyssna nu, vem de tycker. Ja, jag skulle säga det. Vi är inte helt eniga om vem som är bäst, så det må dem som kollar på från det år. Kan vi lägga en kommentar här om vem som pratar bäst svenska? Jag förstår båda två klockrent i alla fall. En härlig fråga. Pölse eller smörrebröd? Oj, smörbröd. Ja, smörbröd. Finns det någon favorit där eller? Nej, inte riktigt. Det är så många olika sajer som det är därför jag tycker det är bra. Jag kan säga, har det på svenska också, sådan en fiskfilé med remoulade-sås och citron och lite. Ja, det är bra. Ja, fasen. Ja, det gillar man. Ja, det ser jag. Ja. Man blir riktigt hungrig här. Här kommer en fråga från, jag säger ju inga namn, men den här gången måste jag säga namnet. Det kommer från Gustav Henriksson som har skickat in den här frågan faktiskt. Oh, nej. André Römer får den här frågan. Varför köpte du en exakt likadan rock som mig? Han är full av piss. han har köpt sina frakke en vecka sedan och jag köpte min ja, sista år, så det är han som har köpt den samma som mig. Jeppe, vem klär bäst i den här rocken tycker du? Ja, det gör Gustav, Henriksson. Man ser liksom, han har hela outfitet till att göra det, men oj, må han försöka i alla fall, så det är det. Ja, det är härligt. Ja, men den här är svår kanske. Vilket mål ni har gjort tycker ni är snyggast? I Älvsborg då? Så kanske vi kan hitta de här klippen i efterhand också. I Älvsborg? Du har inte så mycket. Ah, jag har inte så mycket att välja med, så jag måste säga mitt mål mot Malmö för någon vecka sedan. Det var en 1 mot i Svenska Cupen, va? Mot Sundsvall. Ja, den var faktiskt också bra. Ja, så väljer jag den. Römer! Och vilket mål! Du har det fina, Jeppe, va? Ja, men jag tror ändå jag vet inte, känslan var bäst efter den mot förra året mot IFK Göteborg på hemmaplan. Det var den matchen hvor det precis var publik igen. Så den måste jag säga för känslan också. Ja. Vi hittar nog det målet också. Ja. Ja, men vilken svensk maträtt är er favorit? Du gillar köttbollar nu? Ja, jag skulle säga det. Köttbollar är
Jag har börjat att äta mycket. Vi tar tid ut och får lunch samman någon från laget och ja, det är ofta att jag får köttbollar. Nej, men jag försöker testa lite så där runt. Jag gillar sån en heter det korv stroganoff. Ja. Den tycker jag är fin checkar faktiskt. Jag då, förresten. Ja. Ja, det är fint. Ja, men det är också för den har inte i Danmark har vi någonting där heter frikadeller. Mm. Och det är ändå lite samma sak som köttbollar. Men korv stroganoff har inte så där testat i Danmark. Så ja, det okay, okay. Frikadeller är väl är det någon form av soppa med nej, det är kokta köttbollar, va? Nej, det är inte så. Eller? Det är bara köttbollar i en annan en blandning av lite större faktiskt, tror jag. Okay, ja. En stor köttboll eller? Kan man säga? Ja, det är gris och ko blandat samman. Ja. Vi tar reda på det sen, ja. Men det låter jättegott. Men kostrågarna får köttbollar. Tuborg eller Carlsberg? Jeppe han gillar det inte med för mig. Ja, vi ser Carlsberg. Ja. Det håller jag med om då. förutsatt att ni kollar Premier League, men favoritlag i Premier League? Jag har inte riktigt favoritlag. Jag vill gärna att de bästa lag spelar i toppen, så som det är nu, så vill jag gärna United tillbaks upp i toppen. Vi får se när de kommer dit. Nej, jag har inget lag som sådan heller faktiskt. Jag har lite på Barcelona. Så i Premier League får det väl bli... Ja, så säger jag Brentford, för de har mycket danskar på laget. Mm. Brentford? Oh, ja. Det är det där United är härligt i alla fall. Ja, men det här, vi var inne lite på det, men vad var anledningen till att ni gick till Jeff Elfsborg? Vi börjar med dig, Jeppe. Ja, men för mig var det ju att jag på mitt tidigare lag, nu har jag pratat lite högt om att vi vann mot Randers, men det året var vi inte så bra, och vi åkte ut av Superligan, som är högsta ligan i Danmark. Så jag kände liksom, jag ville testa något nytt, och här var Elfsborg liksom, ja, men det lag där hade, vad säger man, högst intresse i mig liksom, och så det kändes bra direkt att komma hit, och jag kommer ihåg att jag kollade några matcher innan jag signerade också, hvor de spelade jättebra fotboll, så ja, det var ett nämnt beslut kan man säga. Ja, André? Ja, jag har varit mycket år i Midtjylland och har savnat lite att spela med i toppen och spela med om guld. Två ligatitlar och Champions League-spel och Europa League. Kvalet då, Europa League, Champions League-kval kan man säga. Ja, så det är att jag savnat och ja, vi var tätt på i sista säsong, så det har blivit lite som jag hoppas på. Vi hoppas så klart i nästa säsong att vi kommer hit till topps. Bra svar. Vi går vidare. Ja, men lite samma fråga, men längre fram, vad har ni tagit med er från Danmark i spelidéer? Men någon stor skillnad på spelet jämfört med allsvenskan? Vad är den största skillnaden? Jeppe? Ja, kör. Nu får vi börja också. Det är lite fler possessionslag här i Sverige än där i Danmark. Det är inte så bra så för sån en som mig som ska löpa lite extra, men där är jättemånga som gärna vill spela mycket fotboll. Så säger jag att jag tycker att det är lite mer roligt i allsvenskan, så där man, alltså där är mycket fler lag som kan vinna allsvenskan, alltså SM-guld, hvor i Danmark är det ju inte så bra att säga just nu, för nu är det Nordsjælland som leder, men det brukar alltid vara København eller Midtjylland. Man vet liksom att det kommer bli en av de två lag som vinner, hvor i Sverige känns det ju som om att vi är 7-8 lag som säger i alla fall att man ska vara med helt på topp, så der er liksom flere lag med konkurrencen om hvem som skal vinde ligaen. Kjente det som om. En jævnere liga, jeg tænkte. Ja, exakt.
men hur började ni spela fotboll? Var det ni själva som kom på tanken? Eller var det någon förälder som tvingade er? Jag hade vi kan dra hela frågan. Hur började ni spela fotboll? Alltså, var det ni själva som ville det? Eller var det någon annan? Att det var man själv. Jag var 3 år och hade en bror som spelade fotboll. Så, och min pappa var ledare på teamet. Så jag började tidligt att vara med där. Jag spelade mycket med min pappa, kom jag ihåg, hemma på i haven bara. Och så började han ett lag, tror jag, hvor han var tränare. Så det var väl när man var 3 år gammal, tror jag. Så tidigt ändå. Ja, 4. Ska vi börja där? Ja. Så bara kör. Ja, men den här frågan, favoritsnus. Det är inte så bra att säga. Jag tar Velo Freeze. Velo Freeze? Velo Freeze. Ja, är det svenskt märke? Tror det. Jag vet det inte. Du kan köpa det här i Sverige. Så. Men det är ingen uppmaning att man ska spela på Sverige. Så köp inte det. Nej, äckligt. Ja, men jag tror vi nästan halkat över alla frågor som har kommit in. Någon som vi har, som vi kanske inte tar upp här. Men stort tack för de här frågorna och stort tack Jeppe Åkers och André Römer för att ni deltog i detta. Vi vill återigen passa på att nämna, tävla om de här FIFA-spelen. Köp matchbiljett till IF Elfsborg Helsingborg nu nästa måndag i sista hemmamatchen. Köp biljett på elfsborg.se så var med och tävlar om de här. Kommer vi att kontakta vinnarna på sms och kommer också ropas ut av mig som speaker på arenan. Stort tack för att ni kollade och så får ni lyssna på Adam Englunds låt igen där och njuta av den och så säger vi tack igen. Tack själv.